Hej och välkomna. Vi tänkte att vi väntar in några minuter så att folk kan komma lite senare och ändå få höra inledningen. Så vi startar om några minuter. Vi väntar en minut till 35 så börjar vi. Så, hej och välkomna till kvällens föreläsning inom Global Health Week. Dagens tema är temat för hela veckan är Global Public Health och kvällens tema är barnhälsa i klimatförändringarnas tid. Vad händer i världen? Och ikväll har vi Anna Rutgersson och Stefan Svartling-Petersson med. Jag tänkte börja med lite kort och bara berätta om vilka Svenska Läkarsällskapets kandidat och underläkarförening är. SLS-CUF, som det också kallas, arbetar då likt Svenska Läkaresällskapet med att främja med den professionella och personliga utvecklingen bland läkarstudenter och yngre läkare. Och då har vi några fokusområden. Det är global hälsa som jag tar upp idag, men även medicinsk vetenskap, utbildning, etik, e-hälsa och kvalitet. Och det kostar 50 kronor som student att vara med per år. Och det ger även också möjlighet att söka bidrag av stipendier och olika priser och massa andra saker. Och nu under Global Health Week har vi 5 stycken olika föreläsningar. Vi är vid det fjärde. Imorgon är det sista för det här året. Och då kommer det vara en lite mer bredare take med en panel om vad egentligen Global Health är. Och anordnas av Lund. Men ikväll är barnhälsa. Sedan vill jag passa på att säga nästa tisdag om en vecka så kommer det vara en infokväll om SLS-CUF. Och Uppsala kommer ha ett litet uppstartsmöte för nya medlemmar även tisdagen efter det, den 3 november. Men nu tänkte jag visa lite kort agendan för kväll. Anna Rutgersson som då är professor i meteorologi och även rektorsråd i hållbarhet kommer börja. En kortare föreläsning. Sen kommer Stefan Svartling-Petersson som är professor i global hälsa och tills i år även hälsochef för UNICEF. Kommer sen fortsätta då med en kortare föreläsning. Och sen så kommer vi ha en liten paus följt av då en gemensam diskussion där ni har chansen som publik att ställa frågor. Och de frågorna kan ni ställa i chatten och vi sitter här och bevakar den och kommer då ta upp den på slutet. Så det är egentligen agendan för dagen. Så nu lämnar jag över till Anna Rutgersson då.
Och Anna, din mic är mutad just nu. Det här med tekniken. Hör ni mig nu? Ja. Yeah. Jag heter Anna Rutgersson. Jag är professor i meteorologi vid Uppsala universitet. Och också rektorsråd för hållbar utveckling inom universitetet. Jag ska prata ikväll om klimat och klimatförändringar. Lite mer generellt. Och hoppas att ni kan få till er något gällande det. Och sen länken till barnhälsa och hälsa är något som vi kan diskutera också efterhand. Nu ska vi se om jag kan få fram min... Så! Klimat är ju något som är på agendan mycket. Vi hör mycket om klimat, extremväder, klimataktivism. Och det är ganska polariserat diskussioner om klimat. Så att jag hoppas att jag ikväll kan klargöra några saker från mitt perspektiv. Vad handlar det om egentligen när vi pratar om förändrat klimat? Och det är egentligen en förändrad växthuseffekt. Och solstrålningen, solen är ju motorn som driver hela atmosfärsystemet. Vi har kortvågsstrålning som strålar in mot jorden. Jorden absorberar solens värme och sen skickar ut långvågsstrålning tillbaka ut till atmosfären. Och den här långvågsstrålningen som då absorberas i atmosfärens moln och gaser. Och det är det som är växthuseffekten och den är helt central för att vi ska kunna leva på jorden. Om vi då ökar de här växthusgaserna i atmosfären så ökar vi växthuseffekten och då får vi en uppvärmning. Och det är det som är själva förändrade växthuseffekten som då förändrar klimatet. Vad som påverkar växthuseffekten och den förändrade antropogena växthuseffekten är hur mycket växthusgaser avger vi till atmosfären, hur svarar klimatet på de här extra växthusgaserna och sen så har vi återkopplingsmekanismer i atmosfären. Så att atmosfären, klimatsystemet är ett ganska komplicerat system och man behöver då förstå flera steg i det här systemet för att kunna förstå hur våra utsläpp påverkar klimatsystemet. Så att det är ganska komplicerade kopplingar som vi har att göra med. Så måste man också i det här sammanhanget komma ihåg att klimatet varierar naturligt av sig själv. Som vädret, det varierar av sig själv. Så att det vi kallar för intern variabilitet. Och sen så har vi också en förändrad drivning. Så om man ser nedre kurvan här. Så har vi i ett naturligt system så har vi en oförändrad klimat. Men vi har fortfarande en variabilitet som av internt i systemet. Men vad vi har... I nuvarande fall är att vi har en förändring av klimatet men ovanpå det så har vi också en variabilitet. Så alla förändringar som sker är inte klimatförändringar utan det kan också vara en del av den interna variabiliteten av systemet. Emissionerna, vad är det vi släpper ut då egentligen? Ja, vi har olika källor av antropogena eller mänskliga växthusgaser. Vi har energi, transport, industri. Jordbruk och skogsbruk. Så det här är det som är antropogena emissioner av växthusgaser. Och de har förändrats över åren. Här ser vi från 1970 till 2015. Och vissa av de här källorna ändras över tiden ganska mycket och vissa förändras inte så mycket. Så att man måste hålla koll på emissionerna och hur de förändras över tiden. Sen så hur svarar atmosfären, vad är koldioxidkoncentrationen i atmosfären på grund av de här förändrade emissionerna? Och det kan vi mäta och man mäter på Hawaii så har man den här traditionella Mauna Loa-kurvan som då beskriver globalt genomsnittligt koncentrationer av växthusgaser. Och här har vi en naturlig variation på grund av säsong. Vi har mer upptag av koldioxid när norra halvklotet har växtsäsong. Så där får vi den naturliga variabiliteten. Men vi har också mänsklig påverkan som då beror på emissionerna. Så säsong, respons av systemet och också förändringar i emissionsfaktorer som då påverkar koncentrationen av växthusgaser i atmosfären. Så vi har
mänskliga utsläpp av växthusgaser, vi har en respons av klimatsystemet. Och hur kan vi då hur har då klimatet påverkats av de här förändrade växthusgaskoncentrationerna i atmosfären? Vad vi kan se är att vi har haft en global uppvärmning på strax i storleksordningen 1 grad, i genomsnitt 1 grad global uppvärmning. Vi ser också förändringar av nederbördsmönster. Vi har sett förändrade havsnivåer. Och vi har också sett att is och snö och glaciärer smälter, som då är en direkt respons av den förändrade temperaturen. Och figuren här då visar temperaturen, globala temperaturen från 1880 till 2020. Och då kan man se att det varierar upp och ner, och det varierar år från år. Men det är en väldigt tydlig trend, särskilt då de sista årtiondena. Här är havsnivån. Havsnivån ändras på grund av att vi har avsmältning av glaciärer och landbaserad is. Men också på grund av att havet expanderar på grund av att det blir lite varmare. Och eftersom det är väldigt stor volym i havet, så en liten expansion leder till en havsnivåhöjning. Andra exempel på förändringar är då isen i Arktis, där man ganska tydligt kan se att havsisutbredningen i Arktis har minskat ganska kraftigt, särskilt då sommarisen de senaste decennierna. Så vi har sett tydliga effekter av klimatförändringarna hittills. Om man då tänker lite grann framåt, eller mer generellt, varför spelar de här klimatförändringarna någon roll i samhället? Jo, egentligen så kanske det inte gör så mycket om det blir 1 grad varmare globalt, men man måste ju titta på konsekvenserna utav det. Så klimatförändringarna påverkar då ekosystem, jordbruk, infrastruktur och hälsa. Det är inte så enkelt att man har en viss förändring globalt, utan man måste fundera på vilka förändringar är centrala och var någonstans påverkar de oss. Vi har torka, vi har översvämningar, vi har värmeböljor och vi har havsnivåförändringar. Och det som är mest centralt är kanske de sekundära effekterna, förändringar och påverkan på mänskliga samhällen på grund av vattenresurser, till exempel skogsbränder är också ett annat exempel. Så vi vet ungefär ganska så väl vad som har hänt fram till nu. Men vad vi egentligen skulle vilja veta mer om är vad som händer i framtiden. Och då är det ju flera osäkerhetsfaktorer där. Hur utvecklas världsekonomin? Hur utvecklas utsläppen? Vad kommer hända med klimatet i framtiden, vill man ju gärna veta. Så då måste man göra vissa antaganden om världsekonomin och utsläppen. Och då har man satt samman ett antal Representative Concentration Pathways, RCPs, som då representerar antaganden om demografisk, ekonomisk och politisk och teknisk utveckling. Men man har översatt det i klimatdrivning av systemet i watt per kvadratmeter, som är den enheten som vi då mäter uppvärmning i. Och då har man RCP 2,6, ganska positiv, ganska med antagandet att vi kan begränsa ganska kraftfullt de utsläppen vi har. Vi har RCP 8,5 med antagandet att vi inte kan begränsa någonting överhuvudtaget. Och de två antaganden som kanske är mest realistiska, 6,0 och 4,5, är att vi kommer få en uppvärmning och vi måste hantera den på olika sätt. Så här är alltså växthusgasdrivningen, som då är översatt i hur mycket emissioner vi har för de här olika antagandena. En annan aspekt som är intressant här, det är inte bara så att vi har en global uppvärmning och förändringar i genomsnitt, utan vad man måste komma ihåg är att vi har responsen i klimatsystemet. Och vad som är väldigt intressant, vetenskapligt intressant, är ju att vi har mer uppvärmning nära polen, relativt sett mindre uppvärmning nära ekvatorn. Så att temperaturskillnaden mellan polen och ekvatorn minskar. Så att den vanliga energitransporten mellan ekvatorn och polen, som då driver hela atmosfärsystemet, blir mindre. Och det i sin tur påverkar då sekundära effekter i atmosfärsystemet. Så att vi får mindre atmosfärcirkulation, kanske man kan säga det. Och det påverkar också regionalt hur klimatet förändras. Vi kallar det för jetström.
Och det betyder att det blir mer, mindre rörelser i atmosfären, mer stationärt. Och det kan man då tänka sig i vissa fall att det kan leda till extremare väder. Så att vissa vädersystem håller sig på en viss plats under längre tid. Och det leder då till extremare väder i vissa sammanhang. Så om vi då tittar framåt, om man tittar på modellsimuleringar med de här scenarierna som vi kan sätta upp om hur vi tror att framtiden kommer förändras. Hur kan man då tro att klimatförändringarna kommer ske? Vi är ganska troligt att vi kommer ha ett fortsatt ökat vattenstånd, ökad nederbörd och risk för översvämningar i vissa områden. Temperaturen kommer öka antagligen med ökad risk för värmeböljor i vissa områden. Vi har en förskjutning av cirkulationssystem mot polerna som då kan, en förskjutning, inte en ökning av stormfrekvensen, men en förskjutning, en förändring i positionering av stormar till exempel. Monsuncirkulation är väldigt centralt i många områden och då verkar det som scenarierna indikerar att de försvagas, vilket då betyder att området som påverkas av monsuncirkulation ökar och nederbörden i utsatta områden kan också öka där man påverkas av monsuncirkulation. Tropiska cykloner är också väldigt viktigt i vissa områden och där ser det ut som i de här scenarierna att antalet tropiska cykloner kommer minska men intensiteten i de mest kraftfulla kommer öka. Samma gäller stormar. Indikationerna tyder på minskat antal men något ökad intensitet. Golfströmmen som en väldigt central motor, särskilt för oss i Nordeuropa eller Europa överhuvudtaget, kommer dämpas något. Och vem påverkas då av det här? Och det är ju särskilt då viktigt om man tittar på hälsoeffekter och global hälsa. Och klimatförändringarna varierar väldigt mycket mellan olika regioner. Så man måste titta regionalt för att kunna säga någonting om hur klimatet kommer förändras. Och då är det ju väldigt viktigt att tänka på extremer och sekundära effekter. Och det är ju förstås som med alla förändringar att regioner med svag ekonomi och svag infrastruktur blir mindre resilienta för att hantera förändringar. Vattencykeln är ju en av de mest centrala aspekter. Så att vi kan ganska tydligt säga att vi har en förändring i temperaturen, men den är mindre viktig än en förändring i vattencykeln. Man kan då generellt säga att områden som tidigare har ganska hög nederbörd får indikationer på ökad nederbörd. Torra områden blir ytterligare torra. Och för att då nämna några exempel på vad man kan tänka sig är ju för västra Europa. Där har vi ju sett de senaste årtionden ett antal olika fall med extremt varma somrar. Så vi har värmeböljor, fler varma dagar, fler värmeböljor och till exempel ökad risk för skogsbränder. Särskilt uttalat är ju där i södra delarna av Europa snarare än norra Europa. Andra regionala effekter är monsuncirkulationer. Fortfarande ganska osäkert, men man har en minskning i intensiteten i monsunflödet, vilket betyder att man får en ökning av stationariteten i monsuncirkulationen som då kan leda till en ökning i monsunrelaterad nederbörd generellt. Men det finns ju olika monsunområden och man skulle behöva titta på varje monsunområde mer i detalj. Eller man gör ju det, men jag går inte in på det här. Om man kopplar då till effekter som har ännu tydligare påverkan på hälsa är matproduktionen som ett exempel. Och hur vi ser de här tydliga effekterna på klimatet hittills och vi kan projicera effekter av klimatförändringar framöver. Hur påverkar det till exempel matproduktion? Här är exempel från en studie som tittar på tropiska områden och subtropiska områden. Och här är den blåa kurvan att man anpassar sina agrikulturella grödor till en klimatförändring eller att man inte anpassar sig. Så att det är också en fråga, hur kan man anpassa
samhället till de förändringar man kan förvänta sig. Och här kan man då se att det är negativa effekter i de flesta, särskilt mer tropiska områden. För subtropiska områden så är det positiva och negativa effekterna gällande matproduktionen för en temperaturförändring. Andra effekter man kan tänka sig är översvämningar. Om vi har översvämningsfrekvenser, och då kan man ha översvämningsfrekvenser gällande vattenståndsvariationer men också avrinning, flodöversvämningar. Och här är det då vissa områden som är extra utsatta, potentiellt extra utsatta för översvämningar. Medan andra områden som är mindre påverkade och mindre utsatta. Så att det är också här väldigt regionalt huruvida man kan förvänta sig problem eller inte. Det har varit mycket diskussioner, i alla fall från och till i media, om klimatflyktingar. Så hur påverkar klimatförändringar global säkerhet? Och det finns olika studier på det här, men om man försöker gå igenom litteraturen så är det ganska begränsad kunskap. Jag nämner här en studie från Uppsala universitet där man kan se vissa effekter. Där torka under växtsäsongen kanske inte hade så stor påverkan på utbrott av konflikter, men att det kan göra att konflikter, civila konflikter påverkas längre. Så att det finns viss återkoppling gällande global säkerhet också. Men det är en ganska otydlig signal i de studier som man kan titta på, som jag har sett. Om man tittar på samhällen generellt, och särskilt utsatta samhällen, så är det ju viktigt att fundera på det här med multipla stressfaktorer. Så klimatförändringar är ju en faktor som kan stressa ett samhälle, men det är många andra. Så klimatförändring, mark- och vattenanvändning, luft- och vattenföroreningar och även andra faktorer. Så att klimatförändringar är en faktor bland många andra som man behöver ta hänsyn till. Och man kan inte titta på klimatförändringarna i isolation, utan man behöver ta hänsyn till många faktorer när man tittar på hur samhällen förändras och i förlängningen hur hälsan ser ut i de här samhällena. Ja, tack för mig. Tack så mycket, Anna. Och nu var det dags för Stefan att ta över. Bara skriv i chatten om ni har några frågor. Hej, nu ska jag göra alla de här fina trixen här. Och så ska ni få se min skärm. Hej allihopa! Vad trevligt att man kan ha ett möte för hela Sverige så här hemifrån en tisdag kväll. Ser ni min skärm nu? Så spännande. Adam, ser ni min skärm? Nej, nu är det bara kamera på dig. Det är det sämsta. Nu då? En gång till då. Nu blir det här tråkiga som inte ska ske. Det ska vara en sån här seamless integration. Det får man bara när man har någon annan som kör den här. Hörrni, Stefan Swartling Petersen heter jag. Jag är professor i global hälsa. Och jag tänkte passa på här nu då att få prata med er om barnhälsa. Och nu har jag kommit på vad det är jag gör för fel. Och om ett ögonblick så ska jag dela min skärm nu, tror jag. Nu ser ni den där, va? Snyggt. Nu... Är det fullscreen eller är det inte fullscreen? Inte fullscreenen. Då ska den bli det också om ett ögonblick. Om jag lyckas flytta på er här nere någonstans också. Jajamän, nu flyttar jag på er också. Hej på er! Jo,
Hej, Stefan Svartling Petersson. Jag gick läkarutbildningen och jag gick ut vid pass 1991, vilket börjar bli 30 år sedan eller någonting. Och i 30 år har jag ägnat mig åt folkhälsovetenskap på olika sätt. Jag har tagit en Master of Public Health och sen doktorerat inom området och sedermera kommit att jobba på UNICEF, bortsett från att ha haft förmånen att vara akademiker, vilket jag nu och nu är. Och då tänkte jag prata från lite min erfarenhet de sista 4,5 åren när jag var hälsochef för UNICEF i New York och fundera lite grann på var är vi om barnhälsa i världen i klimatförändringstider. Och den här första bilden visar jag er, för den är tagen för drygt ett år sedan i New York där det fanns ett, där FNs generalförsamling hade ett sån här högnivåmöte om klimatförändringar. Mm. Och längst till vänster i bild ser ni ingen mindre än Greta, som ni kanske kommer ihåg, seglade till New York. Och här står hon med ett antal andra ungdomsaktivister från hela världen. Och i UNICEF-huset faktiskt tillkännager att de startar en rättsprocess mot ett antal länder som har skrivit på barnkonventionen. Eftersom klimatförändringarna förvägrar de här ungdomarna deras rätt till en framtid. Det ska bli mycket spännande att se hur det rättsfallet går. Som ni kanske känner till så har ju Nederländerna motsvarande rättsfall utfallit till så att staten har blivit tvungen att vidta åtgärder eftersom ungdomar har förvägrats sin framtid. Nå, vad kan man säga om det här nu då? För vi håller ju på att ägna oss åt att tvätta händerna nu och så grälar vi jättemycket i Sverige om hur vi ska ha munskydd eller inte. Och vi har ju blivit nästan extrema, lika extrema som det polariserade USA om munskydden här. Men covid-19 är ju egentligen bara en liten förövning för de här stora utmaningarna vi står inför. Som för det första nu kommer att handla om fattigdom. Och sen som Anna är inne på här, de här klimatförändringarna och förändringarna i våra livssystem. Men om man nu tittar på projektioner och modelleringar här och om klimatförändringar och direkta hälsoeffekter på det här, så handlar det ju om torka som vi har hört och sånt där som är spekulativt som malaria och dengue och dylika saker som flyttar på sig i världen. Dengue är ju ett otäck sak som ni kanske har läst om. Med en jättesvår utrotad mygga. Nåväl, modelleringen här säger att mellan 2030 till 2050 här, det vill säga ert yrkesverksamma liv kan man väl säga, ni kanske kommer att jobba lite längre, så kan vi räkna med 250 000 ytterligare dödsfall per år. Men då inte genom heat stress och att det blir hett och dylika saker, men framförallt genom vanliga saker som malaria, lunginflammation och diarré. Så att det korta svaret här är ju då att 250 000 dödsfall per år extra. Och då kan man ju fråga sig, är det många eller få eller så? Då kan vi komma ihåg att en födelsekohort i världen är 100 miljoner människor. Och det innebär ju att i storleksordningen så dör ju 100 miljoner människor också, lite färre. Så i sammanhanget är inte det här väldigt många dödsfall. Men det här är en ökning nu då som den finns modellerad. Och 250 000 dödsfall om året är det som WHO och andra säger. Men som vanligt, det här handlar ju om modelleringar och framtiden. Och den som lever får se, framförallt ni som kommer att leva igenom den här perioden. Då tänkte jag titta lite bakåt här på barnhälsan då och se vad är det jag har fått vara med om här under 30 år. För 1990, när jag gick ut läkarutbildningen, eller 91 faktiskt, då räknade vi med att 12,5 miljoner barn per år föddes levande och dog före 5 års ålder. Och det har vi mer än halverat. Och i förra månaden, jag har inte en ny slide nu, så sa UNICEF 5,1 miljoner barn dör före 5 års ålder. Och det är en exempellös framgång här. Att på 30 år har vi mer än halverat barnadödligheten. Och så fort har ju det aldrig gått ner någon gång.
i världshistorien vad vi vet. Och om man nu tittar i relation till målsättningen för Sustainable Development Goals, då är målsättningen att hela världen här ska ha en child mortality på 25 per tusen. Det vill säga, vi började på 93 per tusen, vi kom LO på 39 och vi ska ner till 25. Så vi är liksom halvvägs där. Men förstås så har ju 2020 kännetecknats av covid. Och sannolikt så räknar vi med här nu då, tyvärr, att det här kurvan kommer att vända upp igen hellre än att fortsätta neråt. Och vad är det lite för snapshots här vi tittar på då? Jo, vi räknar här med att ytterligare 150 miljoner barn i världen lever i multidimensionell fattigdom. Det vill säga, de har antingen inte tillgång till hälsovård eller inte tillgång till skolutbildning eller både och. Och det här är en dubblering utav antalet som det var tidigare. Sen, som ni säkert har hört om men egentligen inte erfarit i Sverige, det är ju att skolorna har varit stängda. Ja, det har varit en del gymnasienedstängningar och påverkan i Sverige. Men i resten av världen har ju rubbet varit stängt, grundskolan också. Och 1,6 miljarder barn har inte haft någon skola att gå till. Och här är det nu fortfarande 600 miljoner barn i världen som fortfarande inte har någon skola att gå till. Och när man pratar med de här barnen så säger 80% att ja, vare sig de har haft tillgång till internet eller inte, att jag har egentligen inte lärt mig någonting sedan den här eländet började. Sen stängde ju vaccinationsprogrammen ner sig i en massa länder. De är igång igen nu, men vi har en vaccinationsskuld från de här 6 månaderna i en massa länder. Och så har vi då räknat på, eller rättare sagt, någon på Johns Hopkins har med hjälp av en modelleringssoftware som heter LIST funderat ut på vad skulle det här kunna leda till, de här covid-nedstängningarna. Det är alltså inte covid självt, för covid är ju ingen barnsjukdom, utan nedstängningarna, att det inte finns sjukvård, att man inte får gå i skolan, att vi blir hungrigare och så vidare. Jo, då handlar det om att upp till, och det finns olika scenarier, upp till 1,2 miljoner extra barn kommer att dö i år. Och i storleksordningen 50-60 000 kvinnor som värst. Det här ska man naturligtvis ta med en stor nypa salt, eftersom detta är modelleringar om framtiden och scenariebyggande och så. Men jag tycker man kan sammanfatta att det kommer att bli hundratusentals barn som kommer att läggas till här. Så vi räknar med att när vi väl kommer att kunna ha tillfälle att mäta det här i framtiden, den här kurvan vänder upp igen med flera hundratusen. Och det är tiotusentals kvinnor som kommer att dö igen för att de inte får tillgång till föda barn på sjukhus eller inte vågar föda barn där och så vidare. Men sen var det ju Nobelprisutdelning, eller rättare sagt inte utdelning men utnämning här också. World Food Program fick ju sitt pris. Mycket rättmätigt tycker jag. Och deras förutsägelse är att vi kommer att dubblera antalet matosäkra människor beroende på de här covid och egentligen en nedgång i köpkraft då. Att ekonomin går ner. Det finns ju inte mindre mat i världen akut. Det Anna är inne på i sin presentation är ju att mängden mat kommer att gå ner på sikt. Men från 2019 till 2020 är ju inte det märkbart. Men vi räknar ändå med att dubbelt så många människor i världen inte kommer att veta var deras nästa målmat ska komma från. Men så noterar vi här då att om vi sätter det här i perspektiv. Utav de matosäkra 2019 så var det konflikt, krig och elände som var den största orsaken. Följt av klimatförändringar och ekonomiska kris. Och det blir ju mycket det sistnämnda här som kommer att gå upp då, att folk blir fattigare i år. Va? Och sen ökar ju i takt med klimatförändringarna också konflikter och kris, inte minst i Västafrika, i Burkina Faso, Mali och andra ställen där kring den snart helt försvunna Lake Chad.
det är något om de akuta effekterna vi kan se framåt här. Och så blir det naturligtvis många fler flyktingar och folk som får flytta på sig. I takt med att deras försörjning möjligheter minskar. I relation till klimatförändringarna så brukar man säga att en grads höjning i medeltemperatur på jorden kommer att innebära att 1 miljard människor måste flytta på sig eller kommer att få sin utkomstmöjlighet starkt begränsad. Och det blir ju inte minst i de här tropiska områdena då, som vi såg från annans föreläsning. Så att om man tycker att 80 miljoner flyktingar i världen nu är många, så kan man ju bara säga att vi kommer att lägga till hundratals miljoner till det under er aktiva tid här på jorden under nästan 20-30 åren. Så det kommer säkert att påverka väldigt mycket av hur barnhälsan och den politiska debatten ser ut. För vi har ju inte sett någonting ännu vad gäller flykting och migration jämfört med hur det ska bli. Nå, så tänkte jag ge några allmänna förutsättningar här om hur det ser ut framöver här. Var finns barnen i världen? Och barn är man ju enligt barnkonventionen då 0-18. Och då ser vi att det finns 2 miljarder barn i världen ungefär. Och de blir inte fler nu. Men de blir i världen som helhet. Själva verket så sjunker ju sakta de här kurvorna i alla kontinenter utom Afrika. Vilket då gör att skenbart så kommer barnen i världen att flytta till Afrika. Det vill säga det föds fler barn i Afrika. Och Afrika kommer att stå för en yngre befolkningen i ökande grad, medan Asien blir äldre, har små befolkningar, har tvåbarnsfamiljer, och resten av världen som bekant har vi få barn redan. Och det är naturligtvis en stor utmaning, för det är ju samma områden som beror på tropiskt jordbruk och där det är en fattigdom och minskade förutsättningar egentligen att hantera förändringar. För klimatförändringarna är ju inte neutrala. De drabbar ju naturligtvis de fattigaste värst. De fattigaste länderna och de fattigaste människor inom befolkningen. De som har minst med resurser för att hantera det här. Ur en hälsovårdssynvinkel då, om man tittar bakåt. Ja, vaccination var jag inne på att vi fick göra avbrott i. Och det kommer att bli, och det här är de senaste 40 årens vaccinationstäckningsgrad här. Och ni känner igen polio, difteri, tetanus, pertussis, mässling, tuberkulos och så vidare. Och då noterar vi, och så kommer de här nya då, lunginflammationsvaccinerna och rotavirusvaccin och så vidare som har introducerats senare via Bagavi här. Jo, vi har kört fast de sista 20 åren egentligen på cirka 85% vaccinationstäckningsgrad. Och vilka tre grupper är det som vi inte har nått? Då? Det är de fattiga på landsbygden, men även i ökande grad de fattiga i staden och de som är på flykt eller som inte bor hemma. Och det var det här som vi jobbade med jättemycket i UNICEF redan innan covid ställde till det. Och naturligtvis vaccinationsskulden drabbar ju i ökande grad de här tre grupperna också. Och det viktiga med det här är ju att när det här covid-vaccinet ska ut över världen så är det ju att om vi inte lyckades bättre än 85-86% här med DPT för barn, så kommer vi inte lyckas bättre med hela befolkningen, utan sämre. Och vad innebär det för den kritiska vaccinationstäckningen och så vidare. Som ni kanske har sett så har UNICEF lovat att stå för distributionen här utav vaccinationerna för covid-vaccinet för låg- och medelinkomstländer. Och håller som bäst på att förpositionera 500 miljoner sprutor över fattiga länder nu. Och räknar att under hela den här covid-perioden så räknar UNICEF med att köpa in och distribuera 4 miljarder vaccindoser.
kan man ställa i relation till de 2,5 miljarder barnvaccindoser som UNICEF redan distribuerar. Och de här vaccinationsuppehållen som vi såg under covid, de har då naturligtvis lett till mässlingsepidemier. För mässling kom ju jättesnabbt och mässling har gått upp över alla världens regioner. Sen har vi liksom gamla bekymmer som kommer att bli värre framöver. Värre utav covid och värre utav klimatförändringar. Lunginflammation, den största enskilda dödsorsaken hos barn, är fortfarande en helt oavslutad agenda. Men den börjar få en ny komponent i det hela. Att det inte längre rök inne i hushållet från den här öppna spisen, utan det är air pollution, outdoor air pollution, som är en av de stora orsakerna till lunginflammation i världen. Så även där förändras mönstret. Även om den här bortglömda sjukdomen, skulle jag vilja hävda, världens största dödsorsak hos barn är en neglected disease. För det finns inga globala fonder eller dylikt för lunginflammation. Det finns bara för enstaka sjukdomar. Och vårdsökandet är fortfarande dåligt för barn med lunginflammationssymptom. Färre än hälften av barnen tas till en bra, vettig vårdgivare när de har lunginflammationssymptom. Nå, vad är det mer som händer då som megatrender? Jo, det är att det där som jag utbildades till och som jag såg när jag jobbade ute i Afrika och annat med fattiga barn och befolkningar på landsbygden i byar. Det finns förvisso kvar, men det som växer nu är ju slummen i städer. Vi är ju här någonstans. Halva världens befolkning är urbaniserad redan. Och 2050 så kommer 70% av världen att bo i städer. Och då kommer hälften av dem ungefär här att bo i slumområden. Så är det någonting jag skulle vilja säga är att satsa inte på malaria på landsbygden. Om ni tänker ägna er åt det här området. Utan ta er an liksom stadshälsovården. Hur ska den se ut? För där har vi stora utmaningar att utveckla den. En annan megatrend här är ju att unga människor, tonåringar och yngre än 24, ja, det här är nog bara tonåringar förresten. Vi har världens största ungdomskohort nu på 1,2 miljarder som är på det andra årtiondet. Och räknar vi ända upp till yngre än 24 år så är det 1,8 miljarder utav 7,7 i världen som är unga. Och så många unga människor har vi aldrig haft i världen. Och det innebär ju en utmaning i att fundera på vad har de för bekymmer då? Och vad kan vi göra av dem? Och då är det ju som så att många av dem blir ju i väldigt många regioner överviktiga. Och vi kan se att Nord- och Sydamerika här är den mest överviktiga, de mest överviktiga kontinenterna. Och det gäller både pojkar och flickor och sammanvägt här naturligtvis. Och det är ju de här områdena som har haft råd att bli tjocka, om man uttrycker sig vanvördigt. Det här covid slår till nu. För Latinamerika är ju covid en väldigt dramatisk sjukdom. Medan i Afrika här, och nu är det fetma i en annan åldersgrupp än barngruppen. Men i alla fall, covid är ju ingen stor artikel i Afrika ännu. Så vi ser att övervikten hos barn har ökat. Covid och den hungersnöden här kommer väl i viss mån att förändra det här. Men det är ju fler människor som är överviktiga i världen än som är underviktiga nu. Sen är det så att mindre än var femte ung människa i världen rör på sig tillräckligt. WHO rekommenderar minst 60 minuter fysisk aktivitet per dag. Och det är mindre än var femte ung människa i världen som får ihop den där timman. Och det kan man ju fråga oss själva hur många timmar, hur mycket tid vi får ihop själva. Och det här är naturligtvis en megatrend också då, som påverkar hur vi mår. Och i sin tur vart vi inte rör oss hör naturligtvis ihop med våra transportsystem. Vilket återkommer i Annas slides här med hur
varifrån utsläppen kommer ifrån. Sen handlar det om mental ohälsa här. Var femte ung människa har en ganska allvarlig mental ohälsoproblem i världen, räknar vi med. Och ledande dödsorsaker hos unga människor världen runt är ju inkluderar självmord på alla kontinenter. Och för övrigt handlar det om olycksfall och trafik. Och för det tredje så handlar det om HIV och infektioner och sånt. Men det är de tre stora på alla kontinenter. Och det vi ser om den mentala hälsan och ohälsan är ju att den mentala ohälsan ökar ju nu. Som ett effekt av covid och nedstängningar. Som en effekt av övergrepp i hemmet och på andra ställen. Som en effekt av att många flickor framförallt inte kommer tillbaka till skolan. Barnarbete ökar och dylikt. Så att, här ser vi också liksom negativa orosmål. Det här var ju mycket som delvis är klimatförändringar, men jag ska försöka knyta ihop det här ovanpå situationen i världen och en del megatrender. Vad är då hälsa och vad är det som gör att barn blir hälsosamma eller inte? Jo, jag visade ju förut här hur barnadödligheten har sjunkit och hur den har sjunkit väldigt snabbt för barn under 5. Och där räknar vi med att ungefär hälften utav den sänkningen handlar om sånt där som man lär sig på läkarutbildningen och sjuksköterskeutbildningen och hälso- och sjukvård. Men 50% handlar om utbildning och jordbruk och vatten och sanitet och alla de andra sakerna. Hälsa är ju ett resultat utav många sektorers investeringar och inte bara ett resultat av hälso- och sjukvård. Det är väldigt viktigt att ta med sig det. Och om ni noterade i fredags här så kom den nya Global Burden of Disease ut i The Lancet. Och där visade ytterligare att hälsa är en multisectoral construct. Och uppmaningarna där är i ökande grad att inte bara satsa på hälso- och sjukvård här. Utan att faktiskt satsa på hälsans bestämningsfaktorer. Och jag hade då förmånen att få vara med och koordinera en så kallad Lancet-kommission där alla de här människorna vars namn ni ser här som representerar ett antal olika sektorer från världens olika hörn funderade på framtid för världens barn. Och den här släppte vi i februari, Future for the World's Children, och som ni ser satte vi dit ett frågetecken. Och hela den rapporten kan ni läsa om ni bara googlar Lancet och Future Child så kan ni titta på den. Och vi kommer att lansera den i Sverige här nu den 20 november. Inbjudan kommer att sitta på UNICEFs hemsida och kommer väl även att sändas ut från site. Så att den når säkert in till er här i SLS KUF. Och Svenska Läkaresällskapet är med och ordnar den här svenska lanseringen också den 20 november. Och vad kom vi då fram till? Ja, med den här bilden av australiska klimatflyktingar när det brann i Australien för dryga år sedan var att ett citat ur rapporten och en rekommendation här. Governments must harness coalitions across sectors to overcome ecological and commercial pressures to ensure children receive their rights and entitlements now and a livable planet in the years to come. Det vill säga, det finns ett hot nu, det finns rättigheter som behöver försvaras nu, och inklusive skadlig marknadsföring här utav käk och godis och annat jok som skadar barns hälsa. Men det här handlar om framtiden också, att vi ska ha någonstans att leva på för att återknyta till dagens tema. Och det är en flera sektorer. Det är inte frågan om att hälsosektorn eller energisektorn eller någon annan ordnar det här på egen hand. Och inom ramen för den här rapporten så utvecklade vi faktiskt ett index över i vad mån barn blomstrar. I vad mån får barn utveckla sin fulla potential. Inte bara i att överleva utan också att få gå i skolan och delta i samhället och annat.
Och då så gjorde vi ett index mellan 0 och 1 här. Den centralafrikanska republikens barn har det sämst. Och sen har vi ett antal europeiska länder. Jag tror vi minns att Norge var bäst här borta någonstans. Närmast 1. Men så sätter vi då på y-axeln här emot hur mycket miljögaser släpper vi ut jämfört med målsättningen för år 2030. Och då ser vi ju en helt annan bild. Att de här länderna som har utvecklat sina barns potential, där barnen blomstrar om vi säger, gör ju det till en bekostnad här som gör att vi sågar av grenen vi sitter på. Det finns ju ingen hållbar hälsa i det här. Och i det här hörnet med hög utveckling av barns potential och hållbart ekologiskt utnyttjande av jorden, där finns det inget land. Inget land har knäckt det här. Alla länder har utmaningar. Och de utmaningarna är naturligtvis att en massa fattiga länder företrädesvis här måste öka barns välbefinnande. Att barnen överlever, att de får tillräckligt med käk, att de får gå i skolan, att de får bli delaktiga och alla de där sakerna som ingår i hälsoutmaningen. Och det är alltså många sektorer. Men så gäller det ju oss också. Vi måste ju på vårt sätt här försvara de framsteg vi har fått genom att göra dem uthålliga också. Det duger ju faktiskt inte bara att vara hälsosam nu och i vår generation. För ni ska ju också ha barn. Och förhoppningsvis ska de få barnbarn och att de ska överleva in i framtiden. Och det handlar ju om att vi måste minska våra klimatavtryck. Och vem är det då som släpper ut de här miljögaserna? Ja, det är ju vi här uppe. Vi tillhör ju de här rikaste procenten här uppe som står för miljögasutsläppen. Så att det är ju medan de här 50% fattigaste i världen, de står för 10% och vi står för hälften utav dem. Och här ser ni då hur Parisavtalets 1,5-graders mål har fyllts upp här med koldioxid här under och blir allt snabbare här, va? För det är ju faktiskt den här perioden när jag har varit vuxen, när vi har fyllt upp halva den här spannen. Och det Greta Thunberg snackar om, det är ju de här stackars 9% som vi har kvar här uppe i gigatonnen här uppe för att hålla oss vid 1,5 grad. Och då kommer ni ihåg att 1,5 grad, det innebär 1,5 miljard människor som förlorar sin utkomst. Och 2 grader som verkar kanske mer än sannolikt nu, det innebär då 2 miljarder som flyttar på sig utav världen. Och då återkommer vi här till bilden där Adam började. Att Sustainable Development Goals, de här 17 målen, de är ju till för människan ytterst. Planeten kommer ju finnas kvar som något klot här på ett eller annat sätt. Och på samma sätt som det fanns en dinosaurietid i världen så kommer det ju ha funnits en mänsklig tid. Det är ju mer en fråga om vilken högkultur som kommer att utvecklas om 100 miljoner år igen. Blir det någon sorts insektskultur eller vad blir det? En bakteriekultur som växer till och ställer upp oss på museum bredvid dinosauriefossilerna. Det handlar ju ytterst här om mänsklig överlevnad och värdig mänsklig överlevnad och att de här Sustainable Development Goals, hållbarhetsmålen, de är ju till för att omfamna barnet. Barnet för att det är naturligtvis viktigt med barn i sig, men barnet är ju också en symbol för den mänskliga framtiden. Så, för att avrunda här nu då. Om man går en hälsoutbildning som ni väl gör som lyssnare här, va? Så tänkte jag återvända till den här. Det här var vi med att utveckla här om året. Det här är Primary Healthcare i Astana-deklarationen. Man säger att det finns 3 delar i primärhälsovården. Primary care and essential public health functions. Primärvård och övervakning av hälsa. Och rent vatten och sanitet och sånt. Men även multisectoral policy action och empowered people and communities. Det är 3 delar.
Och självklart måste vi få Universal Health Coverage, UHC, för det har världens länder skrivit på för 2019 genom Primary Healthcare som alla världens länder skrev på 2018. Och det handlar ju om att både tillgång och kvalitet på vården och att man ska ha råd med den. Och där måste vi ju hålla i mycket, inte minst med hjälp av bistånd nu och försvara biståndet för världens fattigaste länder så att inte den här ekonomiska nedgången ovanpå covid gör det här värre. Men sen är det ju hälsa vi är ute efter, hälsa och välmående, och då behöver vi nutrition, vi behöver vatten och sanitet, water and sanitation and hygiene, vi behöver utbildning, vi behöver bra bostäder och sånt, och det är väl så viktigt, det är halva hälsan som kommer därifrån. Och så behöver vi engagera människor och samhällen. Vi behöver ha ett ansvarsutkrävande och ett ansvarstagande för de här deklarationerna, både politiskt och vi som jobbar i hälso- och sjukvården. Och vi behöver stärka kvinnor. Och inte minst så skulle jag vilja hävda att vi behöver stärka ungdomars röst här och unga människors röst. När vi nu har världens största kohort utav unga människor här, vad kan vi göra så att de verkligen får ut den rösten och att den påverkar? Fridays for the Future har ju fått en röst genom att vara dramatisk och skolka från skolan, strejka från skolan på fredagar och gå ut med plakat. Men vad är det mer vi behöver göra och vilken innovation kan man göra på det här området för att ungdomar ska räknas även politiskt? För det gör de ju strängt taget inte nu. Så slutligen skulle jag vilja lämna er med en vision här om hållbar hälsa, sustainable health. Och jag håller på att snickra på en definition här. Jag tycker global hälsa måste gå över till att bli sustainable health. Och jag tycker att det är a multisectoral area for study, research and practice that places a priority on improving the determinants of health and well-being. Determinants, hur vi äter, hur vi rör på oss, hur vi är mot varandra. Och naturligtvis hur klimatet stödjer det här. Det innebär också att vi måste implement knowledge through resilient systems to achieve health equity for all people worldwide. Alla ska få vaccinet. Det räcker inte bara att några får vaccinet. Alla ska få tillgång till saker. While, och här är återkopplingen då till dagens tema, while staying within planetary boundaries that sustain life-supporting ecosystems. Vi kan inte bygga framgången i hälsa och välmående på ett sätt som planeten och ekosystemen här och fysiken inte klarar av. För som Greta Thunberg säger, man kan inte göra en deal med fysiken. Eller hur, Anna? Back to you, Adam. Tack så mycket Stefan för den här fina föreläsningen och tack Anna igen. Vi tänkte att vi ska nu ta en liten kort bensträckare på 3 minuter där man kan ta lite vatten eller gå på toaletten eller skriva lite frågor till våra 2 fina panelister. Så om 3 minuter av 33 så tar vi paus. Eller tar vi paus till. Och frågor kan man bara skriva i chatten här, eller om man vill bara lite mer anonym så kan man skriva ett meddelande till mig, Lukas eller Adlis. Man kan också använda sig av vår Q&A-funktion, men det hittar ni säkert. Njut av er en och en halv minuts paus.
Så, då har klockan slagit 19.33 och pausen är slut. Tack så jättemycket både Stefan och Anna för ett par jättegivande föreläsningar. Och under den här tiden har du alltså dykt upp lite frågor som vi tänkte att vi ska ta upp med er. Så vi kan börja med den första som vi fick i chatten här alldeles nyss. Och den riktar sig nog åt båda två, tror jag. Så vilka är de största aktörerna i kampen mot de här utmaningarna? Och hur ser det samarbetet ut? Jag tänker att Anna kan få börja svara. Så tar Stefan vid sen. Om vi har Anna med oss här. Kanske på paus. Annars så får Stefan jättegärna lov att börja, så kan Anna få komma in när hon har pausat färdigt. Jag försökte ju måla upp en bild här utav att det är inte klimatförändringarna isolerat, utan de hänger ihop med andra utmaningar här. Och sammantaget så blir det en ganska otäck soppa här. Kommersialisering utav mat och urbanisering. Och det finns väl även de som menar om automatisering och dylikt. Var ska vi, vilka arbeten ska vi ha framöver? Och alla flyktingar och displacement som det kommer att bli. Så det är ju inte bara heatstroke och mer malaria vi ska fundera på här. Vad finns det för förändringsaktörer här då? Ja, det finns ju, om man tittar på världen. FN fyller ju 75 år nu. Och FN-systemet var ju stort efter andra världskriget och stort till och med 60-talet och 70-talet och 80-talet kan man nu säga. Men har ju i ökande grad blivit marginaliserat eller förbisprunget skulle jag vilja hävda. För nu finns det ju andra stora aktörer och det finns ju inte minst multinationella bolag här som ju har större kraft och makt än vad enskilda länder har. Så FN-systemet jobbar på men är ganska små. World Food Program, som är det största FN-organet, de som fick Nobelpris fick Nobelpriset här nu i förra veckan. Deras årsbudget är ungefär som halva Stockholms sjukvård. Så vilket är värt att tänka på, det här FN som alla vill ska göra allting liksom. Det är ju inga pengar i det strängt taget om man jämför. Så jag tror att det gäller att få till aktörer som jobbar tillsammans här. Och det är viktigt här, tycker jag, det är vilka spelregler vi kan skapa för att stora företag, seriösa företag och alla de här pengarna som skvalpar runt i våra pensioner och investeringar och så dylikt kan faktiskt bli långsiktigt hållbara och verka i en positiv riktning, hellre i en negativ riktning. Och den världsstyrningen saknas, skulle jag vilja hävda. FN är väldigt svagt. Kanske kan vi stärka FN. Världshälsoorganisationen är ju försvagad under attack av USA och dylikt som ni känner till nu, och har en löjlig budget. Men ändå skulle jag vilja hävda World Healthcare Organization och inte World Health Organization. Tyvärr finns det krafter, men de är svaga. Det är därför jag skulle vilja mobilisera inte minst unga människor. Och det tror jag är någon sorts innovation också vad gäller någon bra app eller dylikt som gör röst åt det här. Så man inte måste vara så pass, förlåt uttrycket, extrem som Fridays for the Future och strejka och dylikt. För att förändra det här och stärka förändringsaktörerna. Samtidigt så tycker jag att de mest positiva jag ser är sånt som händer i lokalsamhället. Enskilda städer, enskilda kommuner och enskilda delstater, kanske ett land som USA, som går framåt och leder. Over! Jättebra, mycket spännande. Det är lätt att tänka att det är de stora då helt enkelt, men det är även vi som har ett stort ansvar. Vad säger du, Anna, om det? Ja, det här är lite svårt tycker jag, för samtidigt så är det ju gällande klimatförändringarna, så är ju individuella personers och små organisationers engagemang och vad man gör betyder ju väldigt mycket. Samtidigt så ska man ha globala effekter
på globala processer så behöver man ju globala organisationer och de strukturerna som har ekonomiska muskler måste man ju nå. Så kan man liksom nå ut till marknaderna och få marknaderna att agera på det sättet vi vill, så är det ju mycket mer kraftfullt än om vi alla i Sverige kan låta bli och ta bilen istället och cykla istället. Så att man behöver tänka på två sätt samtidigt, så att vi kan som individer påverka processer genom våra eget agerande, men samtidigt så måste man nog komma ihåg att de globala strukturerna, de globala processerna och den globala politiken är helt centrala för att kunna göra en verklig förändring globalt. Så att jag verkligen att man i Sverige kan liksom påverka politiken på EU-nivå men även global nivå genom FN-organ och annat, och att få igång marknadskrafterna vad det gäller, om man nu tillbaka till mitt område, klimatförändringar, att kan man få en global koldioxidskatt så skulle man kunna skapa incitament för marknaden att agera och då skapa förändringar. Så jag tror man måste hålla flera olika dimensioner i hur man kan påverka. Men man får inte glömma det globala, det är helt centralt tycker jag. Och de krafter som har lite ekonomiska resurser är ju centrala att få in. Onekligen ett problem på många nivåer. Och lite på det temat så hade vi också fått in en fråga vad man kan lära sig kanske av de levnadsmönster och de situationer som uppkommit i samband med covid här. Finns det någonting positivt kring den här omställningen som har skett som skulle kunna leda till några positiva effekter på några av era områden såsom klimatförändringar eller barnhälsa? Stefan skulle vilja hävda att vi har visat genom de här samhällsförändringarna som många länder har gjort att vi faktiskt kan göra dramatiska förändringar. Nu kommer ju Anna snart att säga att det var bara en temporär blipp här i utsläppskurvan och nu är den på väg upp igen. Men det innebär ju att om man verkligen deklarerar ett nödläge, rätt eller orätt, och det kan man tycka om det, så har vi nu i alla fall visat att vi är beredda och möjlighet att göra stora förändringar. Den andra saken jag skulle säga är att vi har släppt lös en massa pengar här nu. Vi har från att ha snålat jag vet inte hur länge vi har hållit på och snålat med statsbudgeterna. Nu så bara häller vi ut miljarder och det är de länder som har råd gör det. Fattiga länder har naturligtvis väldigt svårt med det där och då kommer de att bli fattiga. Men de här länderna som verkligen behöver förändra livsstilsmönstren där vi häller ut alla de här miljögaserna och gör dem här. Och faktiskt, våra ungdomar faktiskt blir både tjocka och olyckliga också fastän det objektivt borde kunna vara bra. Där finns det ju helt plötsligt möjlighet, det finns resurser nu. Tyvärr går ju merparten av de resurserna till att bygga tillbaka till det vi hade. Och det finns ju fortfarande en massa subventioner i länder för att vi ska bränna mer kol. Så om vi kunde få bort de subventionerna, införa den här koldioxidskatten och använda de här investeringarna till systemomställning, då tror jag att det skulle kunna bli någonting bra utav det här. Det var den positiva. Sen skulle jag vilja säga, sorry, nu kom jag på ytterligare en sak dock, för fattiga länder. För att det släpptes lös en del pengar här för ett halvår sedan i början på den här pandemin från Världsbanken och Globala fonden och andra aktörer. Och de försökte vi, UNICEF och flera med oss, att investera på något hållbart sätt i hälso- och sjukvårdssystem. Och det är företrädesvis två saker vi har försökt kanalisera pengar till. Det ena är syrgas på sjukhus. Och det andra är att man ska kunna tvätta händerna. Så syrgas och vatten. Det tror jag är saker som kan bli något positivt i fattiga länder. Jättebra. Anna, vad har du att säga om det här? Jag håller med, eller vad jag skulle vilja säga är att covid vad det gäller effekten på klimatförändringarna är ju liksom en blipp i utsläppen. Samtidigt så visar det ju också på att om samhället vill så kan samhället ställa om
då får man också ta hänsyn till de konsekvenserna som det har inneburit att ställa om och se vad det innebär. Så att det är ett intressant experiment som har skett och ja, man inser också vad det innebär att förändra samhället och att ställa om samhället. Och det är ju intressant och det tror jag vi måste ta till oss. Men vi kan ju alla förändra våra beteendemönster. Det är ju det här seminariet är ju ett tydligt exempel. Så om vi vill ha den här typen av seminarier som det sättet vi diskuterar framöver kan man ju fundera. Men samhället kan ställa om i alla fall. Jag tror att det är en positiv insikt som vi har. Om man vill. Om man måste. Väldigt intressant. Ni båda två är inne på att vi kan ställa om dem både individuellt och som samhälle, men det kanske krävs lite politiska beslut för att det ska ske liksom också. Tack. Då går vi vidare till nästa fråga som precis har kommit in också. Och då är det en fråga om klimatflyktingar och migration. Den lyder, som jag förstår det, är en stor del av hälsokonsekvenserna av klimatförändring kopplat till migration. Vilka är de största hälsoriskerna för barn att migrera eller att befinna sig i ett flyktingläger? Jag tänker att Stefan kanske börjar svara lite snabbt på den. Ja, vad behöver vi egentligen? Vi behöver ju rent vatten. Vi behöver mat. Vi behöver skydd över huvudet. Och det är ju sådana där omedelbara saker som lätt missas i en flyktingsituation. Sen behöver vi ju hälso- och sjukvård också då. I tillägg till de där sakerna, inte minst en mässlingsvaccination och så. Och det är de där klassiska sakerna som behöver införas liksom, och som är Läkare utan gränser och UNHCR och andra jobbar med i flyktingsituationer. Rent vatten. Få liksom rent vatten att dricka, ner med skiten med bajset och kisset i marken. Få skydd över huvudet och få käk och få till liksom basal hälso- och sjukvård. Så det är ju liksom det där omedelbara för att inte dö. Sen fastnar ju väldigt många i flyktingsituationer nu och då tillkommer ju en massa andra utmaningar där liksom om utbildning och framtidshopp och göra sådana saker. För flyktingtillvaron har ju blivit allt längre och längre i medeltal om man räknar på det. Jag tror folk i medeltal är flyktingar i 7 år nu eller någonting och sitter fast i något läger någonstans. Och i takt med det man ser händer nu så kommer väl de här lägersituationerna att permanentas i en massa ställen redan innan vi börjar få hundratals miljoner klimatflyktingar ovanpå det. Så att det där kommer att bara att växa. De utmaningarna. Anna, har du någonting att tillägga? Där? Så att ja, jag skulle vilja säga faktiskt att när det gäller klimatförändringarna så måste man ju ändå säga att det är ganska långsamma förändringar. Så att, om man nu tittar på det framöver så har vi ju möjlighet att anpassa samhällena som vi har generellt efter de förändringar. Och kan man göra det så behöver man ju inte skapa situationer där vi får massa klimatflyktingar. Så att jag tror att det bästa sättet då är att titta på vilka förändringar får vi. Hur kan man anpassa oss efter det? Och hur kan vi se till att vi inte får massa klimatflyktingar? För det är ju, nu är inte jag hälsoexpert, men det är ju ytterst negativt för hälsan. Att man istället försöker anpassa samhällena för de förändrade klimatmönster vi ser så att vi undviker situationer med mycket flyktingar. Men det är någon sorts Marshallhjälp för Afrika och Bangladesh och andra vi pratar om då i så fall. Ja, absolut. Mm. Stora problem vi står inför. Vi tänkte avsluta med en sista fråga som kanske skulle lyfta upp det lite då. Vad har ni för hoppfulla bilder om framtiden? Finns det någonting som ser ljust ut? Kan barnens engagemang som du var inne på, Stefan, med Greta och sådär vara någonting att se fram emot? Hur ser ni på det? Anna, du kan få börja. Jag måste säga från mitt perspektiv som från början meteorolog och klimatforskare till att bredda upp mitt perspektiv lite grann att
engagemanget och entusiasmen och intresset. Och, för de här frågorna är ju enormt, i alla fall i Sverige, men jag tror även globalt. Så att det finns ju en önskan om att förändra och en önskan om att göra rätt på väldigt många plan och nivåer, vilket jag tycker är otroligt positivt och stärkande. Det finns ju engagemang i de här frågorna, och det gör det ju hela hoppfullt, ska jag säga. En önskan att förändra. Vad säger du, Stefan, om det? Jag kan inte citera annat än Greta när hon pratade i FN för dryga år sedan. Så sa hon, how dare you place your hope on us? Först sabbar ni alltihop och så säger att vi ska fixa det. Men tyvärr är det nog så. Jag tror att liksom, om vi verkligen är resolut ungdomsaktion här, och det tror jag kräver innovation här och att vi tar politiskt utrymme. Jag har träffat en massa sådana här ungdomar av olika slag här under de sista 4-5 åren. Och oftast får man frågan av någon Alice eller någon annan trevlig person som säger, hur kan vi få sitta med vid bordet? Hur kan ni lyssna på oss bättre? Vad vi har sagt att nej, men jag kommer inte alls att lyssna på er. Ni måste organisera er och kräva er plats vid bordet. Och där tycker jag det är en möjlighet jag ser. Den andra möjligheten jag ser är att jag tycker att seriös kapitalism börjar bli lite framtidsinriktad och hållbarhetsinriktad. Det finns ju naturligtvis massa skitbolag liksom som ska tjäna pengar och kränga vad som helst och sabba allting. Men de där som liksom tänker runt hörnet och kan räkna på framtiden och sådär, där börjar de ju fundera nu, tycker jag. BlackRock, som ju alla är upprörda på i Sverige för att köpa in sig i Oatly eller tvärsom, och folk har slutat dricka Oatly och så. De äger ju en stor bit av AB Volvo också, och de tog ju Carl-Henrik Svanberg i örat och sa, hur kommer det sig att Volvo inte har någon fram sustainability plan? Och det tycker jag är häftigt när såna här fula ärkekapitalister börjar prata om sustainability plans. Det måste jag säga är lite hoppfullt. Sen gillar jag Ursula von der Leyen också. EU gjorde ju ett stort magplask, tycker jag, när covid bröt ut. Men möjligen så finns det ett visst hopp där. För vi måste ju till någon politisk ledarskap i det här också. Vi måste ju utfärda någon sorts utmaning och en vision nu, typ när John Kennedy 1961 och år 1961 sa, före det här årtiondets slut så ska vi sätta en människa på månen och ta tillbaka den igen. Och det var ju en fantastisk utmaning som krävde både innovation och implementering av en massa saker som inte ens fanns. Som ju var en fantastisk samhällsansträngning av både offentliga och privata aktörer att från 1961 till 1969 kunna fixa det. Och det är ungefär de 10 åren vi har på oss nu att fixa det här. Vilket kommer, och jag skickade ut någon länk här till Johan Rockströms TED-talk där han ger en uppdatering här. Och han säger ju att 9 av 15 stora klimatsystem håller på att röra på sig här. Jag vet inte vad Anna tycker om den där. Men jag tycker att det kräver att vi behöver ett politiskt ledarskap som förmår att samla alla goda krafter i en jättestor utmaning här. Som är att rädda mänskligheten på 10 år nu. Annars hamnar vi i den här växthus, hot house earth. Vilket inte är förenligt med värdigt mänskligt liv. Så goda politiska krafter, goda kapitalister och arga ungdomar. Tack. Tre stycken viktiga beståndsdelar då. Tack så jättemycket, Stefan och Anna. Och som Stefan lyfter så har det kommit lite länkar här i chatten, och det är bara att gå in och läsa vidare för den vetgiriga. Så tänkte vi avrunda kvällen där lite, eller vad säger ni? Ja, tack så himla mycket både Stefan och Anna. Jag tänkte bara än en gång påminna om att imorgon kommer vara den sista föreläsningen i den här Global Health Week 2020. Och det kommer vara Lund som håller i Global Health, The What, The Why and The How, som är en paneldiskussion imorgon då. Och sen nästa tisdag så är det ett infomöte om SSKUF. Tack så mycket alla som varit med och lyssnat och bidragit till fina diskussioner. Tack!
Vi kan väl säga det också, att det här eventet har ju spelats in nu och kommer därför finnas tillgängligt sen via SLS, framförallt på YouTube-kanalen där. Så till alla era kompisar som inte var med och lyssnade, så se till att de får en länk så att de kan lära sig vara arga unga personer som bidrar till en god förändring här i världen. Tack återigen Stefan och Anna, och glöm inte att kika på era ytterdörrar där det kanske hänger en liten